Oh, no. Nej, jag missar min igen. Det är en kub i den här. Backen. Har du den eller? Ja, jag tror den. Okej, jag ska pusha sen då. Vänta, vad hände? Topp, så det är lugnt. Vad hände bort nu? 1, 4, 5. Mm, det händer. Win! Kommer hon! I want to smack Dave. Oh, what egg now? So this is a jävla rick. Jävla super fort. Shit. I'm just shocked by that. That locked your motherfucker. You want to go be in there? Go for it! Go for it, go for it, go for it. Go, push up, push up. Baron, Baron, what up, push up? We can push up, Baron, man. What the fuck? Okay. Fortsätter pusha då. Sen så den läckte pusha. Jag har pushat av. Han kommer ner, han kommer ner. Här kommer Zed. Vi fokuserar Zed först på samma ting. Här kommer Zed. Oh, surprise! Flipperoo! Hey. Oj! Jag blev arg. Här kommer dubbelben. Hej då! Men ta det så djung då. Jag gör inte det här. Hej! Omae wa mou shinde iru. Nani? Jag har ett kurs av så. Burn, burn! Okej, de här dog. No, nej, vad fan, va? Oh, håll dem borta! Nej, nej, låt dem inte kolla! Hej, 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 ta den, ta den, ta den. Ah, shit, jag dog själv. Nej, de dog. Jag har ingen dubbel. Go, Alex! Give them the heart! Joik! Oh! Joik! Oh! Joik! Nej! Kom, vi går S5. Vi behöver vägen, vi behöver vägen. Skit bra. Skit bra. Skit bra. Så, nu vann vi. GG. Va? Sound ready! Yes.